Governor of Poker är utan tvekan en av de roligaste pokerapparna. Appen är gratis och funkar bra på både Apple såväl som Android-enheter. Och något som många inte känner till är att det finns tillgänglig på 4 versioner med 4 olika teman. Som användare kan du alltså ladda ner Governor of Poker Series, den vanliga versionen av Governor of Poker, version 2 samt Governor of Poker Texas Tycoon. Fördelen är att appen har över 10 miljoner spelare från hela världen. Den ges ut på flera språk och kan även spelas om du inte har någon internetanslutning. Nackdelen är hur som helst att det finns för många separata versioner av appen, vilket innebär att man som användare måste hålla koll på 4 olika appar. En annan nackdel är att den i längden kan vara tråkig, särskilt med tanke på den barnsliga layouten. På andra plats hittar vi en av de största pokerapparna, nämligen Zynga Poker. Appen utvecklades först som ett socialt nätverksspel på Facebook, men expanderade sedan till Android, iPhone, Windows Phone och Google Plus. Zynga Poker utvecklades 2007 och har över 38 miljoner användare. Fördelarna med Zynga är att appen är gratis och lättillgänglig, samt att den ges ut på 18 olika språk. Det är enkelt att navigera sig fram och det finns fler spel än bara Texas Hold'em. Nackdelarna är att appen är för kommersiell och att den till viss del är begränsad offline. En annan nackdel är att den ständigt uppdateras, vilket innebär att du som använder det slösar bort mycket datatrafik för att hämta de senaste uppdateringarna. Och på första plats hamnar den unika gratisappen Apeak Poker. Till skillnad från andra appar så får du upp till 7000 gratischips varje dag när du spelar. Du kan till och med bjuda in vänner, få belöningar, chatta och slåss om första platsen i en leaderboard. Fördelarna med Apeak är att den är gratis och att den ges ut på flera språk. Appen har fler spel utöver Texas Hold'em och sist men inte minst många förmånliga bonusar. Möjligheten finns också att köpa extra chips. Nackdelen med Apeak Poker återses främst i appens beroende av internetanslutning. Om du inte är uppkopplad så har du alltså ingen möjlighet att spela mot andra spelare. Och om du vill ladda ner Apeak så hittar du en nedladdningslänk i videobeskrivningen nedan.